Ja, vi får se. Yeah. Men jag tror man kan bli tagen för det. Det var inte långt ifrån.
Det är nästan bara den vita. Den mår inte bra den.
räcker nog rätt länge till. Han är ner på väven.
Okej, får se på ett. Sådana här blockeringar får man inte göra.